Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Och vi har dem iväg. Det börjar så där för två Busserich som galopperar. Galoppar även för tre Spin of Hope LB. Två Busserich ställer sig dock. Tillföringen ett chef Axel. Bra start från Tillek fick nio och kick det där stå. Ställer om... Han finns i ledningen. Johan Unterstein är bakom. Janky Glide så. Diskvalificerad häst nummer tre. Spin of Hope LB med Stefan Persson. Nio kick det där stås leder. Längden för ett chef Axet, tredje invändigt 7 Tyson Demange, fjärde invändigt 10 Akas. Som först dels i andra spår, nummer 5 Global Underwriter, andra utvändigt för 2 Busserich. Fram invändigt nummer 8 Champion Melon som tar positionen som femte invändigt. Framåt då i andra spår 2 Busserich och Anders Kristiansson. Ger då tredje utvändigt till 11 Luke Håleryd och Peter Unterstein. 500 meter på 9 kick det där stås gick på i underkant 17,0. Inga rörelser i fältet när vi strax har dem med 1200 meter kvar till mål i dagens åttonde lopp. Precis då lyfter Peter Unterstein ut Luke Håleryd som första häst i tredje spår. Samtidigt som kick det där stås passerar 1000 meter på... En 16,8. Jämfört är framme för Untersteiners gånger två nu. Johan i ledningen med kick till Rastås. Peter på utsidan med 11 Luke Håleryd. Galopp i rygg på ledaren för ett chef Axe. Ner i rygg på ledaren och nummer 11 Luke Håleryd. Han får vandra vidare som första häst i andra spår nummer 2 Busserich. Diskvalificerad häst nummer 1 chef Axe med Peter Ingves. Tredje invändigt 7 Tyson Demange. Fjärde invändigt 10 Akas. Som andra häst i andra spåret nummer 5 Global Underwriter. Femte invändigt 8 Champion Milon. 1500 meter passeras på en 17,4. 9 kick det där stås. 11 Luke Håleryd, 2 Busserich. Provar via tredje då nummer 8 Champion Milon som går hastigt. Kiktra stås. Luke Håleryd. Där har ni Johan som leder när vi svänger in på upploppet. I tredje provar 8 Champion Melon. Kiktra stås. Luke Håleryd. Champion Melon längst ut via stretchen. Provar Tyson Demange 9. Kiktra stås och Johan Untersteiner.
Då har vi resultatet klart i lopp 8. Här segrade nummer 9, Kick the Dust Ås, Johan Untersteiner. Två blev nummer 11, Luke Colryd, Peter Untersteiner. Och tre blev nummer 8, Champion Melon, Carl-Johan Jeppsson. Johan Untersteiner och Kick the Dust Ås vinner 8:e loppet. Hans debut på HB är topp 5. Jag har sett på den där banan de sista 10 åren. Nu vann han P21. Ja, jag kommer knappt ihåg hans debut. Jag tror han har ganska bra statistik på HB överhuvudtaget. Jag tror att han har förlorat i ledningen till exempel på HB. Men ja, punkt 21 vill man inte vara såklart. Men vi har haft dåligt med poäng helt enkelt. Och inte fått den där riktiga farten på han på slutet. Tycker jag kanske inte det var idag heller, men ja. I vann i alla fall. Vad är det som har krånglat i hans karriär? Han vinner ju nästan var fjärde start. Men vi snackar ju om en häst som galopperade som tvåa i ett sprintermästarförsök för 2 år sedan. Ja, precis. Det är mest halsen som jag tror har varit det stora problemet med. Att ha haft problem med infektion och lite svårt att få luft ibland också. Så att det är nog halsen som spökar mest. Det känns som det är en mysig gubbe att ha att göra med. Hur är han att köra? Ja, han är fantastiskt trevlig. Han är nästan för lat och flegmatisk, men underbar häst att ha att göra med och hålla på med. Och, ja, det var kul att jag fick avsluta med en seger i alla fall. För att det är väl 2 segrar blev det. Ja, men jag tänkte med denna hästen. För att det är väl halvt bestämt att han ska gå hem till ägaren efter det här loppet. De ska prova att träna lite själva. Men flaggan i topp avslutar i alla fall. Du, 2 segrar blev det. Vad säger du om dem? Ja, bäst chans är 1-7, sa jag. 1 var jag inte ens med, för det hoppade jag innan start. Så att det var lite surt, han krånglade bakom bilen där. Men 2 segrar, det var ändå klart godkänt. Grattis! Tack så mycket! Johan Untersteiner i serie efter avslutat dagen här på Åbytravet med Läckre Kick.